Regeringen sparkade under tisdagen igång arbetet mot gängkriminaliteten med att låta utreda två repressiva förslag, visitationszoner och anonyma vittnen. Det är knappast ett alexanderhugg mot brottsligheten. Men även om varken visitationszoner eller anonyma vittnen blir någon game changer, det kommer att dröja länge innan förslagen kan genomföras, är det bra att arbetet dragit igång. Socialdemokraternas Ardalan Shekarabi var snabb att kritisera visitationszoner, som han menar riskerar att skada förtroendet för polisen i de områden där de införs. Det har han rätt i, och därför är det viktigt att zonerna används på ett klokt sätt. För att visitationszoner ska vara effektiva bör de nyttjas restriktivt, bemannas av lokalt förankrade områdespoliser som vet vilka som umgås i kriminella kretsar, och kunna införas blixtsnabbt, exempelvis direkt efter en gängskjutning. Då minimerar man risken att laglydiga medborgare känner sig trakasserade av polisen, men kan samtidigt snabbt kyla av konflikter som annars kan leda till våldsspiraler. Redan idag har polisen rätt att visitera personer och undersöka deras fordon i förebyggande syfte. Men Jo har flera gånger kritiserat polisen för att man tolkar paragrafen för brett. Att införa visitationszoner skulle därför också kunna ses som en backup-lösning om dagens möjligheter att visitera kraftigt begränsas. Även förslaget om att tillåta anonyma vittnen har anklagats för att undergräva rättssäkerheten, bland annat av Advokatsamfundet. Men såväl Norge och Danmark som Finland tillåter redan anonyma vittnen. De råkar också vara de enda länder som ligger före Sverige i World Justice Projects globala rättsstatsindex. Att de länderna idag använder anonyma vittnesmål ytterst sällan är inget argument för att inte införa reformen. Våra grannar lider inte av samma extrema tystnadskultur som präglar många svenska bostadsområden, och har heller inte samma explosiva utveckling av gängvåld. I Sverige har 60 människor mist livet i skjutningar hittills i år. Det är 6 gånger fler än i Norge, Danmark och Finland, tillsammans. Om fler vågar berätta om vad de sett eller hört skulle fler brott kunna klaras upp. Men en lagändring är inte nog. När den rutinerade kriminalkommissarien Gunnar Appelgren intervjuades i Studio 1 i höstas lyfte han fram Crime Stoppers i Storbritannien, en ideell organisation som erbjuder människor fullständig anonymitet och vidarebefordrar deras tips till polisen. Att bygga upp en infrastruktur för att ta emot anonyma tips, där tipsaren inte kan spåras, vore en bra idé även för Sverige. Att bryta gängens grepp om Sverige kommer att kräva nytänkande. Det är positivt att regeringen är igång, men det är en lång väg kvar.